Då ska vi ha teorilektion nummer 5. Då. Och då ska vi titta på C-dur-skalan och A-moll-skalan. För det är så här då att alla dur-skalor har en moll-släkting. Som vi ska få se snart. Men först C-dur-skalan. Och då börjar vi ju på C. C på G-strängen, tredje fingret. G, A, C. Där någonstans, va? Och så kollar vi efter de halva tonstegen. Så då tar vi och spelar skalan med siffror först. Första tonen i skalan. Andra tonen. Tredje tonen. Och fjärde tonen. Tätt ihop med fingrarna. Där ligger det halva tonstegen mellan tredje och fjärde. Femte tonen. Sjätte tonen. Sjunde tonen. Och sista tonen. Och där är det halvt tonsteg. Sjunde och sista. Sen tar vi om det där. C. Första ton. Andra ton. Tredje ton. Fjärde ton. Här kommer det halva tonsteget mellan lössträng och lågt första finger. Femte ton. Sjätte ton. Sjunde ton. Och sista. Här kommer det halva tonsteget då liksom mellan lågt vanligt lillfinger och högt lillfinger. Och baklänges. Första ton. Sjunde ton. Sjätte ton. Femte ton. Fjärde ton. Lågt första finger. Tredje ton. Andra ton. Första ton. Sjunde ton. Tredje halvtonsteg. Tredje. Andra. Och första. Vi kan fortsätta lite neråt. Sjunde. Sjätte. Femte. Sjätte. Sjunde. Och första. Med tonan. Då börjar vi med C. C-dur och A-moll är ju de skalorna som följer alfabetets 7 första bokstäver. C-dur-skalan börjar då på C. C. D. E. C, B, oj då, A, G, F, E, D, C, B, A, G, F, E, D, C.
Och då har vi en skalövning för C-durskala. Så jag spelar den utan att prata så vi får höra hur det låter en gång. Börjar på C. C på G-strängen, tredje fingret. Och treklang, C-dur treklang, då är det ju så att man tar varannan ton i skalan tills man har fått ihop tre. Så en C-dur treklang består av tonerna C, E och G. Så här va. C, inte D men E. Inte F men G. C. D men E. Inte F men G. Och baklänges G. Inte F men E. Inte E och D men C. Inte B och A men G. Inte F men E. Inte D men C. B och A, men G finns det faktiskt där nere. Och så tillbaks till C. Och det låter då så här. Och en övning skulle kunna bli så här då. A-moll då, det ligger alltså tre steg ner från C. Om du har C här, C, B, A. Tre steg ner. Samma toner fast från A till A. Då blir det en A-mollskala, en ren A-mollskala. Det blir alltså A, B, C, D, E, F, G, A, A, B, C, D, E, F, G. Samma toner som C-durskalan fast från A till A. Tar vi det baklänges. A, G, F, E, D, C, B, A, G, F, E, D, C. Då kan vi göra en övning på det. Alltså från A, grundton i A-mollskala, till högsta, till lägsta och tillbaks igen. Då blir det så här. A, B, C, D, E, F,
gör en övning för A-mollsskalan. A-mollackordet, A-moll treklangen, samma som med durskalor. Var annan ton i skalan tills man har fått ihop tre. Så A-mollackordet består alltså av ett A, inte B men C, inte D men E, inte F och G men A, inte B men C, inte D och E, va? Vad sa jag? Inte D men E, inte F och G men A. Alltså A, C, B, A, C, E, A, E, C, A, E, C, och A. Så då har du en övning där för A. Mollackordet som låter då så här. Så där. Då börjar du bli världsmästare på C-dur och A-moll. Och det här är ju de skalorna som man pekar jag här, det kan bli inte, men jag har ett litet piano här. Så gå gärna tillbaka och titta på de tidigare teorilektionerna. Det är lätt när man kan det. Nu ska vi ta en låt. En bra låt i A-moll, det är Emma-valsen, en finsk låt. Jag brukar spela den i A-moll, jag vet att den spelas i D-moll också och man kan till och med spela den i G-moll. Och då är det så finurligt att samma fingersättning som du gör då på, när du spelar i A-moll, då spelar vi på A och E-strängen. A och E-strängen. Om du ska spela den i D-moll så spelar du samma fingersättning fast på D och A-strängen. Vill du spela den i G-moll så spelar du den med samma fingersättning fast på G och D-strängen. Men nu tar vi A-moll, för det är det vi håller på med. Okej, vi tar och jag spelar den en gång och så tar jag den tonen sen. C, E,
DC. B. B, C, D. C, D. A. B, C, D, E. A. A, G, F. E. E, D, C. B. B, C, D. C, D. Överkurs, du kan spela den börja på det året, det mörka året. Också göra. Lycka till med C-dur och A-moll. Och ja, allt annat också.